Just nu sitter du precis som väldigt många andra vd och ägare och funderar på var ska jag lägga mina resurser nästa år. Ni går igenom marknad, försäljning, ni går igenom ekonomi, humaniora, hur ska organisationen se ut. Massa viktiga ämnen att ta upp för att kalibrera inför 2019. Det finns en sak jag varmt skulle rekommendera er att göra ytterligare. Du tittar på för vem ska ni vara viktiga. Vilka är era absolut viktigaste relationer till bolaget idag? Oavsett om de är kunder, om de är anställda, om de är konsulter, om de är samarbetspartners. Vilka utav dem är de viktigaste? Är de bästa? Är de som rekommenderar er de nya anställda? Rekommenderar er de nya kunder? Vilka är de på riktigt? Har ni definierat upp vilka de här är? Så att ni på ett bra sätt kan titta på den här målgruppen. Fråga den målgruppen, hur kan vi supportera dig på bästa, allra bästa sätt för att ni ska kunna accelerera 2019? Om du ställer den frågan till de här personerna, då kommer de ge dig svaren som kommer vara din viktigaste faktor att kalibrera hela din organisation inför nästa år.